Vi kan börja med mascaror. Då har jag 5 stycken. Och typ deras mascara är de mascarorna jag gillar bäst. Så ja. Först har vi The One by One Volume Express Mascara. En väldigt simpel borste som ger vardagliga fransar och separerar ju lite längd. Ja. Sen har vi The Rocket Volume Express. Och den ska som sagt ge volym och typ separera det gör den. Jag tycker den är väldigt så här, typ en lite fyrkantig borste med typ piggare, vad man ska säga, blir att det fördelas bra och ger volym. Så den, jag kommer inte prata om varje produkt så jättemycket för då kommer den bli för lång. Vi har The Falsies Feather Look Volume Express. Den här är väldigt så här lätt och det gör att den typ det ska ge en känsla av lösa ögonfransar. Och man kan säga att den ger väldigt bra längd, men separerar kanske den inte gör jättemycket. Så då tar jag en annan mascara innan som separerar sen här på den här, för då gör att den blir längre. Och det är en väldigt så här naturlig borste. Så, this one. En av mina favoriter just nu är The Colossal Volume Express Cat Eyes. Det har en väldigt liten borste som är lite böjd och den ger vardagliga fransar, den separerar, ger vardaglig längd och gör att det inte blir jättemycket volym men ändå inte jättelite, så det blir helt lagomt. Och den här använder jag rätt så mycket just nu, så ja. Till sist har vi Big Eyes Mascara. Här är det för överfransarna och det ser ut en väldigt simpel borste. Som är typ alla med det. Och här nere så är det mycket mindre som gör att det ska bli lätt att komma åt här nere. Och det gör det verkligen. Så den här gillar jag också väldigt, väldigt mycket. Nu kan vi köra läppar. Jag har bara 2 läppstift därifrån. Båda är från deras The Color Sensational-serie. Och det här är nummer 108 Pink Pearl. Och det här är 109 Rose Dream. De har väldigt bra krämighet, konsistens. Jag tycker att de sitter på länge och alltså och allt sånt. Den här färgen är som sagt 108 och den är väldigt naturlig, som blir en härlig nude-aktig färg på läpparna. Inte så jättemycket glitter i den. Packningen är inte heller. Sen det här är 109, är mer glittrigt och mer, lite mer rosa. Och jag gillar det här också, dock så använder inte jag det så jätteofta för att det blir för glittrigt och det gillar jag inte så mycket, men annars är det verkligen superfint. Vi kan ta concealers och textstift. Har jag 4 stycken. Först är det deras Cover Stick och det är färgen 222 Light Beige Rose. Det här använder inte jag så ofta för att det känns lite för tjockt. Det blir mer ihopkletat och det täcker inte, det blir mer så här klet, så man får inte till det bra tycker jag. Så, där. Sen deras Maybelline New York's Fit Me. Ur deras Fit Me-kollektion. En concealer i färgen 10. Och den här tycker jag är helt okej. Den halvtäcker. Så dämpar röda partier. Och är lätt att arbeta. Så jag tycker det är en typ så här bra concealer. Om man inte vill ha typ full täckning. Vi har deras Maybelline New York Dream Lumi Touch Highlighting Concealer. Och den här är en ljusare färg för att man ska highlighta med den också medan som man så här täcker och sånt. Och den här gillar jag jättemycket. Det är så här, man skruvar så kommer det ut, så applicerar man, så får man göra sitt jobb med den liksom. Och den här gillar jag väldigt mycket och tycker den är superbra. Sista är deras Superstay 24 Hour Concealer. Och den här har så mycket bra om på jättemånga bloggar, så jag ska ha den. Köpte den och jag tycker den är väldigt bra för den täcker typ mörka ringar, finnar, fräknar. Den dämper röda väldigt bra. Och ja, jag gillar den super, super mycket. Och den är inte så dyr heller. Jag minns inte direkt vad den kostar, men ja. Vi kan ta typ foundations. Först har jag min Dream Matte Mousse i färgen 030. Och den här gillar jag från början, men den börjar kännas mer och mer typ kakig på ansiktet. Det vart mer så här kletigt och det vart tjockt och man kände verkligen att man hade foundation och det gillar inte jag. Och alltså den är för typ konstig konsistensen. Alltså jag använder den inte, jag har andra som jag gillar mycket mer, så den här använder inte jag alls ofta. Eller jag använder den glatt. Min Maybelline New York's Fit Me Foundation i nummer 115. Den här är väldigt bra, den jämnar ut
ens hudton. Den är halvtäckande och ja, dock så använder inte jag den nu för den är för mörk för mig. Jag kunde ha den på sommaren för då var jag lite mer, då passar den bättre till mig, men nu gör den inte det så jag kan typ inte använda den längre. Då har vi mitt favorit, Maybelline New Yorks Fit Me Anti-Shine Foundation Stick. Och det är ett stick som jag pratat om massa gånger så jag tänker inte gå in på det. Men det är jättebra, det, konsistensen är superhärlig, bara lätt att kleta in i ansiktet. Täcker rätt bra och jämnar ut. Sen typ puder, rouge. Jag har mycket i deras Fit Me-kollektion, jag har alla saker tror jag. Pudret som jag använt jättemycket, det är nästan slut. Tycker att det är typ ett halvtäckande puder, mer att det ska matta ner liksom. Och det gör det väldigt bra. Jag brukar slänga ner den här väskan i skolan så bara tar jag. För jag blir rätt glansig här så då tar jag bara applicerar det på så blir det glansiga mer borta eller vad man ska säga. Sen deras rouge och ja, det är inte så pigmenterat. Men om man inte vill ha så stark så fungerar det perfekt. Och det är en väldigt härlig och mjuk färg. Väldigt varm liksom. Och ja, men jag brukar inte använda den så ofta för att den har inte det bästa pigmentet, men det är så här helt okej, så. Mm. Till ögonskuggor så, först har jag min Diamond Glow. Och den här har gått sönder, det har krossats här. Man kan typ fixa den om jag inte orkat. Den här är väldigt vardaglig, men man kan ändå fixa till det till mer festligare tillfällen liksom. Och det är färgen Coffee Drama och jag tycker den är jättefin och jag bara älskar den här, så. Mm. Sen en singelögonskugga från deras Eye Studio. En färgen 105 Rose Tint. Väldigt naturlig färg som jag har när jag typ har en annan ögonskugga. Eller bara har den för den är som sagt väldigt naturlig. Sen deras Color Tattoo 24 Hour. Och det här är färgen On and On Bronze. Den här brukar jag kunna använda som en bas till ögonskugga. Eller så har jag bara den här. Väldigt bra pigment. Och konsistensen är jättehärlig. Färgen är väldigt fin och naturlig. Till eyeliner så är det först Maybelline New Yorks Master Price liquid eyeliner. Så använder inte eyeliner så ofta för jag suger på läggat, men ja. Och den här är väldigt härlig för den är väldigt lätt att arbeta med, inte den svåraste. Så, den. Och så har jag deras Maybelline New Yorks gel eyeliner. Och den här gillar jag jättemycket. Då har jag en sak som är till den som stoppar i så bygger jag upp min eyeliner. Och det håller väldigt bra, inte smudgar ut jättelätt. Om man vill det så funkar det också. Men annars så kan så blir det typ att den stannar kvar länge. Näst sista produkten tror jag säkert glömt något. Är deras Brow Drama. Och den här börjar jag använda istället för att fylla i mina ögonbryn som jag gjorde förr. För jag orkar inte stå och hålla på länge. Och jag vet typ, jag orkar inte längre. Även om jag gillar dem för bättre så kör på det här. Det håller verkligen hela dagen. Det blir som typ ett gel efter att det hålls bättre. Och jag älskar den här filuren för den räddar mig. Okej, sista produkten är ett nagellack och det är deras Superstay 7 Days. Och det här är färgen Mint for Life. En väldigt härlig mintfärg. Och det här nagellacket är väldigt bra. Det torkar snabbt och håller rätt så länge så. Mm. Ja, jag hoppas ni gillar den här videon. Så typ gilla eller kommentera för typ någon annan produkter ni vill se från. Så gilla om ni vill se så här från L'Oréal Paris. För det har jag också rätt så mycket från. Så ja. Men jag hoppas ni gillar den här videon. Så får ni ha det så bra. Så syns vi i min nästa. Hejdå!